Ja, nu är det på gång. Nu är det på gång. Hej och välkomna. Idag är vi hos Mattias Johansson, svensk mästare från Västerbotten i drifting 2021. Och idag ska vi, ja, men vi ska typ köra en liten årssammanfattning, kolla på bilen, bara så här bolla lite grann. För vi bägge håller på med det här, ja, men våra åsikter, inputs och lite det här med budgetar och hur man hur vi tänker och varför man gör och lite grann, ja, men bara så här lite allmänt runt omkring liksom. Ja, det finns ju som det är ju många som frågar alltid bara, ja, men allt det här runt omkring, och det kan man som, ja, men sitta och bolla lite grann fram och tillbaka, för när man bara sitter och matar själv då blir det ju, många kanske tror att det kan bli lite vinklat. Jo, precis. Men nu blir det så här, man kan, ja, lite grann hela den biten. Men vi kan ju börja med att presentera dig lite grann för alla som inte riktigt vet. Vem är du? Vad gör du till vardags? Och hur länge har du hållit på med att döda däck? Ja, döda däck har jag hållit på med länge. Men på just i driften så har jag inte hållit på så länge. Nej. Alltså 2015 ungefär. Så det var väl då vi började börna lite grann. Och ja, men fick det är ändå 6 år. Det är 6 år som vi håller på. Vi har väl kört ganska mycket ändå, tycker jag också. Så ja. Att, men det är ju en ganska häftig utveckling också för att för 6 år sedan började med drifting och 6 år senare var svensk mästare. Ja, och det var ju ändå, man är tjurskall och man har alltid velat ta sig så långt det bara går. Och vi har ju haft ett mål på det här. Och det är det som är så konstigt nu när man väl sitter här och har vunnit det man har tänkt göra under de här åren. Liksom, ja. Att man vet inte vart man ska ta vägen. Vad ska vi göra nu? Ja, och så hur ska jag kunna göra det bättre och vad... Hur ska det kunna vara konsekvent? Eller ska man fortsätta? Eller vad är nästa mål? Ska man göra det? Ska man bara kunna repetera det en gång? Och visa bara att man är jämn? Eller vad vill man i det? Alltså och det är som en liten chansning i det där också. Att det är klart att man vill alltid se hur långt det kan bära. Men det är ju en chansning också. För det går ju inte att veta att ja, men jag kommer vinna DMEC. Eller jag kommer vara topp 10 eller topp 20. Eller, det har man ingen aning om. Och det är väl det som gör att man är lite så här tillbakahållsam också just nu i att fundera igenom vad vi ska göra så att man inte tar sig vatten över huvudet och att man kanske får lägga ner om ett år. Ja, men eller att man kanske vill hålla det på en nivå som kanske är hållbar på något sätt så att vi kan hålla på längre. Eller? Ja, och så just att man gör det på den nivån så att man tycker att det är kul så att man fortfarande har drivet så att det inte bara blir, det blir ju mycket måsten, men så att det inte bara är måsten. Ja, precis. Så att det roliga överväger det här jobbiga. Och jag menar, det jobbiga i det här kommer alltid finnas kvar, men i grund och botten så gör man för att det är jävligt roligt. Ja, och det är på den nivån man vill ha det också. Att för så länge jag tycker att det här är roligt och att jag känner att det är värt det och att det går ihop den ekonomiska biten. Då kan man ju hålla på liksom. För det är fruktansvärt roligt att hålla på med. Ja, men precis. Och du åker ju en S14. Ja. Kan vi gå lite grann mot bilen att du började för 6 år sedan. Är det här enda bilen du har haft? Eller vad började du med när du började skulle tävlingsladda? Men jag var ju raggare. Jag var ju raggare. Men jag åkte en Mercedes först. Okej. Okay. Med ett jättedåligt chassi, helt original egentligen. Och mycket pulver, med 400 hästar. Var den 123, 124? En 124 sedan. Okej. Okay. Var det de som gick och skruva bort en grej vid styrningen så att den tog bort styrstoppen lite grann? Ja, jag tror jag kapade bort det där. Men den var ju så dålig, det fladdrade ju och for och sådär. Och då körde jag första tävlingen i Lycksele 2014 tror jag det var. Ja. 14-15. Det var ju då jag fick mer smak och det var ju då jag insåg också att man såg lite andra bilar. Men det var såna här bilar som var att tävla då liksom. Och man såg ju vad de var tvungna att göra för att få ett så pass bra chassi för så lite medel liksom. Det var ju då jag for och hämta den här bilen. Okej, okay. Vart köpte du den här någonstans då? Ja, långt ner i Sverige. Värnamo kanske då? Ja, jag är på fel sida då. Ja, det är väldigt långt bort. Jag minns att vi for och det var jäkligt långt. Ja, så det här är egentligen den enda fullblodsbil du har haft, ja, om vi säger så. Och den här har ju blivit ombyggd i flera etapper. Det var ju som, det började med en bur, bra framvagn, fjädring och så en lite bättre motor. Och så körde jag ju och då funkar allting. Och sen har man ju bara spunnit vidare och byggt värre. Ja, men precis. Så du byggde den här då till 2015 kan man säga. Ja. Då var som första gången du tävlade med den. Mm. Och då hann jag väl inte riktigt klart i första tävlingen. Men då tävlade jag ju här uppe. 2016 körde jag väl fulla Northern Drift-serie. Mm. Och då gick det ju faktiskt ganska bra. Jag tror vi vann alla tävlingar utom en. Och sen var det ju SM och då var man ju slagen på fingrarna och fruktansvärt. Jo, för jag vet en upplevelse. Ja, för jag vet när du skulle fara och köra SM från början, för då hade vi börjat surra lite grann med varandra och så här också, så här, ja, men bolla lite idéer och säga bara, men tänk på det här, tänk på det, och så, ja, men vi bollade lite grann vad man skulle köpa till bilen. Det var lite kopplingar och det var lite fjädring och så man bara, ja, men
men det är som, då försökt, jag har ju alltid försökt vara det, speciellt med dig, på grund av att vi är ganska nära varandra. Men, ja, även fast det låter skript, ja, men tänk på det här. Stirra inte bort det på att det ska bara vara supersnabbt, utan det ska vara lite mer lättkört. Eller tänk på den här kopplingen. Och så man vill ju som ge en bra input. Ja, och även fast vi som inte har umgåtts jättemycket, så har vi ändå haft, ja, men när vi kanske har träffats och vi kanske har skrivit och vi ändå gett tips och tricks. Och du har hjälpt mig fruktansvärt mycket. Jag tror att jag hade inte ens kört SM 2017 om inte jag hade, om det var du som pushade på mig liksom. Jo. För jag ringde ju och du bara, men det är det här, kommer man bli antagen? Och så jag bara, men vill du köra? Jag fixar så du blir antagen. För man kände ju arrangörerna och det. Och det var ju också, det var ju när jag skulle också köra ganska hårt 2017. Så det skulle ju vara jävligt kul att ha med sig lite folk som man ändå vill. För man ser att vissa har talang. Och då vill man ju hjälpa dem som har talang som kan ta sig långt. Och sen är man ju väldigt norrlandspatriotisk. Så man vill ju hjälpa dem norr om Dalälven. Ja, men så är det. Och det behövs verkligen att få hjälp också. Alltså det går inte att göra allting själv. Och det har man ju märkt med åren att man måste ha dels mycket kontakter med sponsorer och dels de folk som arrangerar tävlingar och de som kanske, de du ska hyra en träningsbana av. Det är fruktansvärt mycket kontakter runt omkring som man måste ha för att få det att bli lättsamt liksom. Ja, för speciellt här uppe blir det ju som en helt annan sak när det inte, det finns ju nästan inga träningar på samma sätt. Nej. Nu har ju Vännäs motorklubb steppat upp mer, så det blir mer och mer. Och så nu nästa år ska de ju köra varannan torsdag hela säsongen också, så att vi ska försöka få någon återväxt. Men det är ju, då kan vi gå tillbaka till 2017 då. Hur var första året när du kom upp i SM-klass då? Hur kändes det? Vad var den stora skillnaden mot att vara här uppe och komma dit ner? För här uppe, ja, men du vann alla tävlingar utom en. Här var, du hade ju som bra självförtroende med dig i ryggen, för att du hade ju ändå presterat och det hade fungerat. Men det kommer lite till mitt problem som har varit genom alla år fram till mitten på den här säsongen egentligen. Det är problemet är ju inte att vi har kört, alltså vi har inte kört för lite bil liksom. Nej. Men vi har ju kört bil på fel sätt. Och det var ju det som var grejen. Alltså när vi körde här uppe i Northern Drift serie, då körde vi en och en. Det var ju som modified liksom. Ja. Och då är det bara en skärja, men det är ju hitta av några koner runt en bana och ta sig runt på ett vettigt vis och vindu liksom. Ja, muttra på. Ja, precis. Bjud på en bra show och köra jämnt och snyggt liksom. Men då när vi åkte SM, då förstod vi att det skulle bli något helt annat. Och det är som utvecklingen i söder jämt emot hur han har varit här, de har ju alltid varit före. De har alltid kunnat börja träna före oss. Och allt sånt där. Och det vart en aha-upplevelse. För det gick jävligt hårt och man hade ju inget funderingar då på att bilen skulle vara snabb eller... Nej, man skulle ju bara vara med. Ja, precis. Och jag menar, då hade man ju byggt bilen som man trodde att den skulle stå så jävligt bra. Men det gjorde den inte, för vi hade ju haveri på haveri och det var ju bara kaos allting. Liksom. Ja, det var ju ett jävligt tungt år, för då hade ni ju tyvärr mycket motorproblem med en M50. Ja, vi hade 5 haverier det året. På hur många tävlingar? Ja, 4 eller 5. Ja. Så att, ja, men vi sprängde motorer dels på tävlingar. Vi körde ner på Mantor och så skar han på träningen liksom. Och den skurit på något kval. Och det har havererat i någon bromsbänk och så här. Det var bara ren misär. Men samtidigt så vi tyckte att det var roligt. Det var jävligt kännbart både ekonomiskt och för psyket. Men vi tänkte att ja, men någon gång måste ju vara lite medvind också. Så vi har ju hamrat på liksom. Och vi har ju ändå hittat koncept, och det var ju tack vare att jag fick köpa motorpaket av Sjödin, för det var ju inför 2018 så trodde jag ju att motorn var okej, men en månad innan vi skulle köra påsksladden så rev jag isär och det var ju pären. Bara pären, det var verkligen bara pären. Och då ringde jag till Sjödin och då hade han sålt sitt chassi och han hade kvar motorn, så då köpte jag det som var kvar och då körde jag 2018 lite grann på 19, sen gick den sönder. Och nu i år då så byggde jag ju som helt nytt. Allt bytte jag ut. Jag flyttade över grenrör, kamaxlar och insug liksom. Ja. Och så har det funkat hela året. Ja, men precis. För du köpte ju, han byggde ju sin bil. För då körde ju jag och han samma team under Radio Power. Då byggde vi ju 2 nya bilar till 2016. Han byggde en M2 och jag byggde E30. Som jag har ju kvar nu. Och då byggde ju ganska lika bilar men ändå väldigt olika. För alltså just motorkonceptet. För bägge åkte ju M50. Mm. Jag åkte 2,8 och han åkte 3 liter. Och han gjorde ju det här. Det sista jag ville göra också, men det var så här bara, jag hade inte trycket i ryggen så att jag kunde göra det. Så det blev ju torrsump, en riktig topp och så att det kunde varvas lite mer. Så det var ju som ett bra grundkoncept du kunde köpa. Och grejen är att han hade, det var ju inte så att han byggde en motor och så funkade den och så köpte jag, utan han hade ju sina haverier han också. Ja, liksom. Du slapp ju barnproblemen. Ja, precis. Han gjorde ju bort dem åt mig och så kom han med ett koncept och så spann jag vidare på det. Nu har vi ju kanske inte exakt samma saker som han har gjort. Vi kanske har byggt bort
vissa grejer liksom, ja. Och det verkar ju funka. Jo, men den är ju den har ju varit väldigt driftsäker, och det är väl det som har varit er starka sida nu, för då 2019 då gick det väl ändå helt okej okay under SM:et. Ja, visst gjorde det. Ja, men ni var, ju med hela tiden. Ja, vi var ju med hela tiden, och vi hade inga större haverier då heller, utan vi fick ju köra då. Ja. Men vi hade ju fortfarande inte kommit på det där att vi måste träna och köra med andra. Nej. Och det är där man har ju som tänkt att ja, men vad fan, vi kan ju kvala liksom, då måste vi kunna köra bra i stegen. Men det är ju som inte hela sanningen, utan man måste ju som se till, det gäller att man sätter sig ner, vad är det jag är dålig på? Ja. Alltså man måste ju vara lite kritisk också, så att man verkligen tar till sig det och tränar på det. Och det har vi gjort i år, så att. Ja, för du har ju varit en stark kvalförare. Ja. Du har ju varit en jävla duktig på att lägga kanonrepen när det verkligen gäller. Men då har du, som du säger, att man ska träna på det man har varit dålig på. Och vad reflekterade att du behövde mer tid på för att kunna, alltså, vara jämnare i en tävlings. Ja, alltså när vi bestämde oss för att nu jävlar ska vi träna liksom. Ja. Det var ju på Mantorp Park det här året. Och då for vi ner och så gjorde vi så att vi givetvis körde ut oss själv liksom. Mm. Man gjorde någon fadäs när man följde efter och man var inte riktigt med i någon start och man var som lite överraskad och jävlar han gör sådär. Och det var ju då vi bestämde så att ja, men ska vi ens hålla på med det här så lär vi ju träna så att vi blir bättre, annars är det ju bara ställ bort grejen. Och det gjorde vi, och det var ju som att varje träning gav ju någonting och att man verkligen tränade på det man var dålig på. Så att. Ja, för det var ju det vi sa också, för vi hade ju mycket diskussioner om det här även året innan. Men för jag har ju aldrig riktigt varit superbra på att göra bra kval. Det har aldrig varit min starka sida. Vi är ju motsatt mot varandra. Ja, men då när jag har kört chase, då har jag oftast, det är där jag har kunnat vara stark. För jag har varit ganska aggressiv i chasen. Mm. Och du har varit lite grann tvärtom. Mm. Du har ju varit ändå duktig i chase, men det har ju varit det här lilla sista, det här våga gå lite hårdare vid en överläggning, men ändå inte överskjuta det. Ja, och det, precis. Och det är så jäkla jobbigt att hamna i det där. Ja, och det är just det där att man verkligen ska känna sig bekväm med det man gör. Det är det som spotten som jag har haft i år också. Han är som, ja, men jag är inte nervös längre. Ja. Och det är som skönt att ha det i ryggen också. Att, ja, men då är det ju nog fler än en själv som känner att man har gått framåt. Liksom. Och jag känner mig jävligt lugn. Nu finns det ju väldigt mycket att fila på. Men man måste ju som ändå se till sin insats också. Att vars var man och vars är man och vad har man förbättrat. Och det är det att så länge man håller på och man känner att man går framåt. Då blir det ju roligt också. Ja, men ni har ju gjort en jädra resa på, alltså speciellt, ja, men du och så den och din spotter Mattias just på, alltså era chase game. Det har ju blivit, ja, men från att, ja, men tidigare då kanske bara, ja, men 50% var jävligt hårt. Nu är det upp till 70% hela tiden. Och sen då är det den där sista 30 som är, att man ska kunna lita på bilen framför, och sen då har det varit lite ojämn kvalitet som man vågar inte riktigt ligga nära. Och har man då det där i huvudet lite grann, bara, ja, men jag dyker på hårt här. Och så tänker man, ja, men tänk om man gjorde som sist. Då körde han ju av. Ja, precis. Och då börjar man tänka på det. Då vågar man aldrig vara det där lilla sista hela tiden. Och vi har ju fortfarande lite problem att kanske ha det där, som du säger, de sista 30%. Men man måste ju som tänka det att, ja, men är det han som gör ett misstag? Ja, men då får det väl ta då. Ja, men ja det, för det är ju ändå deras fel. Man kommer ju gå vidare. Ja, jag kan ju som inte hoppas på att han ska göra ett misstag heller. Utan man får ju gå som all in och köra stenhårt. Och hoppas på att han kör ett bra åk och att man är med. Själv också, så att det är väl lite grann åt det hållet, men ja, det är riktigt kul när man känner att det går framåt. Ja, och nu då till, ja, men från 2019 då gick motorn sönder då, och ni byggde en ny till 2020. Gjorde ni några andra uppdateringar inför 2020? För då fick du ju med ett nytt team, för det hade ju varit ett väldigt lite team och sen inte, alltså riktigt team så, utan ja, men det var, du gjorde i stort sett allting själv hemma. Du tog med en polare och så får ni ner och tävla. Nu har ni ändå till i år fått hjälp av ett Övik-gäng som heter High Coast Racing. Oh. Som har gått in och supportat dig som ett markteam. Och då får du ju hela den här grejen runt om. Att verkligen få ett tryck i ryggen i garaget hemma. Ha några bolla idéer med. Hur har hela den resan varit från att vara själv till att kunna våga släppa lite grann och låta andra göra saker? För jag tyckte att det är väldigt svårt. Ja, jag har ju ett fruktansvärt kontrollbehov just över mina grejer, för att jag får ju tjäna varje krona liksom. Och jag menar, gör jag det själv och det går sönder, då kan jag inte skylla på någon annan. Nej. Och så vill man inte lägga det på någon annan ifall det skulle gå sönder. Det är ju lite den biten också. Ja, och så sen är det så här att de folken som man har haft med sig tidigare, de har ju haft ett liv i övrigt också. Och jag menar, då får man prioritera. Vill jag ha med dem på tävling eller vill jag att de ska stå hemma och byta drivaxlar hemma i garagen? Ja. Men då har man ju som försökt göra allting själv och så att man verkligen har med sig folk när det väl behövs.
Och i och med att, eller när Heikos Racing kom in i det här, det var ju för att inför det här året så skulle vi byta växellåda och då var vi ett gäng. Och Jocke Ögren var en av dem som skulle ha en likadan växellåda. Ja, för ni gjorde ett gruppköp på det va? Vi gjorde ett gruppköp, vi var ju ett x antal. Och då bollade vi lite idéer, han skulle ha den utväxlingen och jag sa att har du verkligen tänkt igenom det här? Och då bollade vi så att vi hittade en utväxling vi skulle ha och på den vägen var det ju. Och då hade tydligen Chris och Jocke pratat lite grann med varandra att ja, men han behöver inte hjälp då. För de är jävligt intresserade av det liksom. Och de är fruktansvärt duktiga. Nu hade inte vi umgås, jag visste ju inte. Jag visste att de hade en fin bil, men ja, men då började vi umgås och allting funkade. Och så har vi som spunnit vidare på det och det är det bästa beslutet som jag har tagit i alla fall. Ja, för det är ju just hela den biten att man kanske inte behöver ha med sig jättemånga. Men du ska ha med dig kanske en eller två som man litar på. Så att när man är på tävling, det man behöver fundera på så länge inte bilen går sönder, det är att köra bilen. Mm. Man ska gå på förarmötet, man ska hålla sig bra mentalt så att man bara kan, ja, men man kan koncentrera sig på det som är faktiskt viktigt just då. Mm. Och det som är också att ju mer folk du har med dig, ju mer folk som har investerat i en satsning, ju mer press får du på dig själv också. För det som de har lagt, nu efter Sundsvallskraschen där så la de ofantligt mycket tid och pengar. Ja. Och alltså det är verkligen jättemycket man måste ha respekt för, kan man ju säga, att det är många som har investerat i det här. Verkligen. Så att det blir en jävla press. Och det är väl det. Det har varit tacksamt att jag inte har behövt göra så mycket själv på tävlingar. Utan de har kunnat göra det och jag har kunnat göra mitt. Och så att alla har varit med. Att, ja, men nu gör vi vårt bästa och så ser vi vart det här bär. Precis. Och de har ju inte kastat någonting på mig att vi måste vinna eller sådär. Mer än att man vet att alla är ju där för att precis. Vinna. Precis. Vi gör vårt bästa. Förhoppningen är här. Mm. Men det är ju som sagt, vi är nöjda för att vi är här också. Mm. Så länge vi är bättre än förra gången hela tiden. Ja, och vi har ju som alltid försökt tänka det att varje gång vi kör så vill vi bli bättre på någonting. Och det har vi ju blivit. Och det är ju allt från att vara snabbare i depån och ha bättre koll på bilen och köra bättre och vara mer konsekvent och ha roligare för varje gång vi far. Och vad kan vi förbättra här? Och vi kanske inte ska, ja men allt från mat. Alltså än vad det är liksom. Ja, så har vi ändå. Och så blir det här att man ska, ni som team också ska kanske lita på bilen. Man bara kanske inte ska tänka, ja, men han var ju lite snabbare än mig. Nu måste vi på mer fäste. Utan man ska säga, ja, men bilen är nog snabb när det gäller. Jag får bara ta igen lite vinkel kanske. Alltså just att man ska ha det mindsetet så att man inte kollar sig less på och tar tid på någon. Och så bara, fan han körde ju 3 sekunder snabbare. Och så bara, ja, men varför körde han 3 sekunder? Träffade han alla zoner? Ja, och så precis. Att man, det är ju hela där så att man har, man ska ha ett självförtroende med sig och bara veta att, men nu kör vi. Och så ska vi ha kul. För har man en lättkörd bil så är det ingen snabb bil. Jo, men så är det absolut. För det har vi bollat fram jävligt mycket. Ja. Vi bara, men måste vara snabbare. Och så bara, men det blir ju brytigare att köra. Ja. Och det har vi ju märkt också. Att nu har vi ju haft tid i och med att vi har kunnat träna så mycket som vi har velat. Då har vi ändå haft möjlighet att prova lite olika grejer. Ja. Av någon jävla konstig anledning så händer inte så supermycket med min bil än hur aggressiv vi är i att ställa fjädringen eller toen eller sådär. Utan vi har väl kanske för dåliga grejer. Alltså vi är som på vårat max nu. Och än hur vi justerar oss där så är bilen jävligt godkörd. Och det gör inte så mycket. Och då har vi ju kanske tänkt att ja, men då får det vara så. Vi kanske labbar lite med däcktrycket. Och då kanske du får kapa lite på linjen för att inte tappa allt för mycket istället. Precis, att, för det gäller ju bara att vara aggressiv och vara på. Och det är det vi har haft. För alltså som tidigare, vi har ju aldrig justerat bilen. Alltså min bil i fjädring och sådär, det var ju samma i 2 år liksom. Utan att vara ratta på någonting så. Utan vi har ju som haft det väldigt enkelt. Ja. Och det har ju funkat. Men ifall vi då ska försöka summera året 2020. Det var först mediedag och sen var första tävlingen på Mantorp Park. Mm. Och då var ju då ni kom dit. Du sa att du körde egentligen bort dig själv lite grann på grund av att du översköt. Mm. För jag var faktiskt nere och kollade på det. För jag var och hälsade på, jag och min sambo var nere och hälsade på svärmor i Kumla. Så då var faktiskt nere och kollade lite grann. Mm. Och sen efter det då bestämde jag att ja, men jag ska bli bättre på att chasa. Så man kan hålla sig lugnare och vara mer. Alltså, och ja, men bara köra jämnt. Köra lika jämnt när man jagar någon som när man kör först. Liksom. Och nästa tävling, vad var det då? Var hamnade vi då? Var hade vi andra? Var Sundsvall andra eller var det tredje? Nej, Sundsvall kanske var andra. Visst var det? Ja. Mm. Ja, men då for vi dit och då då blev vi fan. Ja, då blev vi ju bara piss och allting. Ja, men då, alltså Sundsvall var ju jävligt kul för då fick jag blev lite taggad när jag var det första och sen då var här och surra med dig och så du bara, men ska du inte köra en tävling? Ja, så bara, ja. Ja, men jag ska fundera på det och så bara, ja men bin ska väl vara i ordning, vi kör väl igång. Och så
ja, tvingade igång min bil, fick fara hit och låna lyften och göra ordning min bil, för jag behövde bygga något avgassystem och grejer. Och då när vi kommer ner dit i vanlig ordning, du är ju en bra kvalförare, så då vann du ju först, då var du ju etta på kvalet. Ja, och jag tänkte det när jag stod där, för man står ju som i line-upen, så man ser ju som halva banan, och man tänker alltid det, att jävlar vad alla kör. Och tänkte du, ja men vi vill ju göra vad vi kan liksom, och då, ja, det gick jävligt bra liksom. Ja, men när du lägger upp kval, när du kör första och andra, har du någon taktik att du kör lite safe första, utan du kör? Nej, jag har provat det där och försöka safe. Ja, men de gånger jag har gjort det, ja, men då har jag försökt att vara lite lugn och fin i initieringen, och så kanske det inte ens bilen sladdar liksom. Ja, och, utan du kör bara, ja, men jag kör så bra jag kan, går det superbra, men då har vi det. Behövs det lite till, då kan du ta i lite mer till nästa gång. Ja, eller? Jag har ju faktiskt så, men jag försöker alltid sikta på 100%. Ja. Jag försöker alltid göra det, och sen då, om vi säger att det kanske inte, jag menar ett hyfsat kvalåk, vi säger att man skulle få 85 där kring liksom, om man känner att, ja men var ska vi hämta? Bara, oh, men, mer commitment. Ja, vi har 5-10 poäng där liksom. Ja, men då finns det ju mer, men det blir ju ändå att du gamblar ju lite grann, och kanske du inte hittar linjen lika bra, men du kanske får till den då liksom, fast du är ännu mer aggressiv, så att du tjänar de där sista poängerna. Så din kvaltaktik, det är alltid att gå in, ja men för att göra en 100 repa första åker, och sen då får du utgå därifrån vad som hände. Ja, alltså jag har ju alltid kunnat, jag gör ju så att jag går in 100% och så ser vi vad som bär. Ja. Och så sen får vi ta ett beslut efter. Ja, men kör man bort så fullständigt så att det nolla. Nu har vi ju haft tur och inte gjort det. Men om det nu skulle hända det, då kan vi ändå kanske backa av så att vi tar oss igenom banan, så att vi får med oss poäng i alla fall. Då kanske man inte kör 100% liksom, utan då kan vi åka på det sätt att vi får med oss hyfsat med poäng liksom. Ja, men precis. För då under Sundsvallstävlingen, för jag var ju där och körde också, hade ganska bra koll på dig på grund av att jag visste att Mattias, han är gift ibland många andra här, men som sagt, man hejar ju lite grann extra, vi stod bredvid varandra. Och du tog det ju långt, du hamnade ju uppe i topp 4, och där möttes ju faktiskt vi. Och det förstod jag från första början, att som vi har pratat med varandra, att det här ska ju bli krig. Ja, och då var det så här, bara, nu ska vi bjuda Norrland på en show. Och det jag inte förstår då är att nu är det så fruktansvärt stark grundmotor in här, så att när jag värmde däck, ja men jag värmer ju inte på 8000 varv och på högsta växeln. Man gömmer ju liksom. Ja. Jag kände ju som inget fel då. Sen när jag fes iväg där genom chikan, kände jag att det här är ju inte någonting bra nu. Så. Nej, för de släpper ju ändå alltid på ettan, tvåan, även fast knappt turbon i. Jo. Och då är man ju precis ute ur chikan, och jag visste ju att din bil är lite snabbare än min. Min utväxling passade ju inte riktigt, så jag tänkte, han får ju inte en millimeter. Så vi kommer ju initiering, tänker en lång initiering, och så slänger vi upp han. Och precis där då, när jag drar in kopplingen, så jag bara skulle kicka igång, så jag verkligen skulle få momentet mot det, då bara jävlar, det hade ju hänt någonting med din bil. Jo, och jag klämde i det jag hade, men det fanns ju ingenting att hämta där. Och jag hade ju ganska hög växel jag också. Det är klart, hade jag kanske gått på en växel lägre, så kanske jag hade tagit mig där förbi muren liksom, på ett hyggligt sätt, och det inte hade smulle. Men när jag skulle kliva av kopplingen där, då var det ju helt dött liksom. Ja, för du hade ju skjutit en tryckslang. Jag hade ju kört löst tryckslangen, då har vi fått ett nytt smeknamn också. Men nu har vi byggt om det där. Så att, ni kommer få se hans försäkring om att tryckslangen släpper ju inte nu i alla fall. Nej, det kommer inte hända. Ja, nej, men så det var ju jävligt otur, och det är ju som sagt, men det smäller, det är sånt som händer. Ja, ja, ja. Så det var ju inga hard feelings där, men det som var tråkigt för dig där, det var ju att du hade ju handen i ratten. Ja, jag tjurhöll ju ratten, så jag gjorde illa mig ganska ordentligt och slet sönder diverse senor och sådär. Så det var det som var det jobbigaste också, just för att jag visste att jag kommer inte få ihop egentligen nästa tävling. Nej. Nu blir det att då ska man ju förlita sig på andra, och det var ju det första Jocke och Chris sa, kör bara ner bilen, vi fixar liksom. Ja, och det måste ju ha känts som en väldigt trygghet, för just det där att man vet, jag har inte möjlighet att göra det här själv nu. För det blev ju, du hade ju varit med om en smäll där tidigare på dagen, så bakvagnen hade fått sin smäll. Mm. Och sen när vi for ihop, då for du ju in i däcktraven där, och det blev ju, ja men framvagnen for ju. Och bakvagnen. Framvagn, bakvagn, bärsbar fram, tryckte ju upp innerskärm och lite diverse grejer, och plaster och dörrar och ja men det tog jävligt illa liksom, och ja men vi tänkte att ja men vi hade som utrymme för att göra det ordentligt, och då gjorde vi det, och det var ju som uppdateringar som vi hade tänkt att göra
göra i vinter, vart det nu då istället? Ja, för då vet jag att då bytte ni till nya generationens framvagn. Mm. Ni gick igenom hela bakvagnen. Det var helt ny bakvagn. Ja, och det då... vi kände att vi ville ju ha reserv. För vi var ju tvungna att springa i depån för att leta länkarmar. Och det där är ju bara misär liksom. Så att, då hade vi ju satt dit nya grejer i bakvagn. Och framvagn, den var ju krokig. Och vi ville som uppdatera. Så då var det bara att vi köpte en helt ny fram- och bakvagn. Och så har vi kvar det gamla i reserv liksom. Ja. Så att vi inte är beroende av andra. För det är ju det som är själva grejen också. Man kan ju bygga en skitbra bil, men allting kan ju hända. Alltså egentligen, får man mot tävling ska man ju ha i stort sett ha allt med sig i reserv. Mm. Och vi har ju tänkt det att nu ska vi ha med så mycket grejer att är det någonting vi inte kan laga på tävling, då kan vi inte laga det. Nej, då finns ändå inte tid för det. Nej, då finns inte tid och det finns inte resurser just där att laga det. Och det är så jag haft det. Så att vi har ju som kunnat stå på egna ben. Vi har ju haft julpengningar och mycket grejer runt omkring. Så att... För tävlingen som kommer på det, då, den blev ju tyvärr inställd av en tragisk olycka. Mm. Och sen, ja men du tränade ju på ganska hårt där. Du bytte till växellåda också. Ja, då var det ju att då hade vi fått hem. Och det där var det som ett sena drag. Det drog ut på tiden och vi tänkte att ja, men ska vi verkligen göra det här nu? Det är så mycket annat, men... Ja, men vi jobbar ju på där och jag vart ju bättre hand så jag kunde ju vara lite delaktig där också. Och då vart att då byggde vi ihop allting med ny växellåda och mellanaxel och allting så att lackera om allting. Och... Ja, för då kommer ni ner till Lidköping som var, det var första gången de hade en tävling också. Mm. Hur kändes det inför det? Ja, men alltså man är ju bekväm med de här små trixiga banorna så att när vi var där och kikade så tänkte vi att ja, men det är ju samma för alla och jag menar, det här ska väl gå bra liksom och... Vi hade ju tränat så att man hade ju fått upp självförtroendet också. Då tänkte jag att ja, men nu visar vi vad träningen har gett. Liksom. Och det gick ju faktiskt relativt bra. Ja, för då var du ju också uppe i toppen. Ja, då var vi trea den tävlingen. Och det är där vi har ju velat vinna, men det har inte gått hela vägen. Nej, det är ju jämnan men som drar. Det är jämnan som drar faktiskt. Och det är klart att man hade velat vinna alla också. Men samtidigt som man ser över hela året så har vi varit fruktansvärt jämn. Och vi har gjort det alltså stadigt uppåt liksom i utvecklingen av både bil och förare och allt runt omkring. Jo, men också sen när jag har gjort resan med en så pass allvarlig krasch och motgångar. Och ändå kämpar igenom en sån svacka och matar på. För jag har ju inte varit fräsch i vänster hand och det är ju ganska... Det är just de här rörelserna du gör när du rattar som har varit problemet också. Ja, men snabba, distinkta rörelser då. Och då har det ju blivit att då har vi kört väldigt, väldigt följsamt och inte gjort något så här, som vi kanske gör i vanliga fall, kanske jättehårda transitions liksom och verkligen som bjuså, utan vi har ju som tagit oss igenom banan på ett vettigt vis och tagit det försiktigt. För då var det en tävling kvar och det var ju finalen i Linköping. Mm. Och då hade ju faktiskt jag också fått ett till wildcard då, för det var, jag fick en ny tävling. Det var ju så jävla kul. Ja. Och det var ju... Inför det så var vi ju riktigt taggade bägge två. Ja. För det var ju alltså en rolig typ av bana. En tight, fin bana så att du får köra mycket överläggningar, mycket mur. Det är mycket commitment. Ja, precis. Och den var, det, i mina ögon, nu var inte jag på alla termer, men det var ju, jag tyckte det var den bästa banan för året i alla fall. Alltså fruktansvärt försam och alltså jävligt roligt. Alltså jag har inget problem med betongmurar och sådär. Nej. Men det är att man vill ha en bana som är försam, inga så här... jättehårt in i en betongmur utan att det är väldigt färsamt. Ja, men också att den ska ju vara rolig att chasa, för där det var det fick man ju möjlighet 2-3 gånger att dyka in på varann och så precis. Lite långsvepare så att man kunde ligga nära och gnugga. Jo, och så sen att den kanske börjar lite långsammare och så sen då att det ökar på farten och så tar man ner farten och så kör man i mål liksom, så att det inte att du kör jättefort och så ska du pallnita liksom, utan det var väldigt bra flyt i den banan. Det var fruktansvärt roligt och framförallt var det ju att det var jättemånga som körde bra där. Ja. Hur låg du till i tabellen inför finalen? Minns du det? Ja, jag låg etta då. Du låg etta. Mm. Hur känns det att gå in och köra SM-finalen och ligga etta i serien? För då är det inte direkt så att man slår underifrån, utan då är man ju the top dog to beat. Ja, alltså jag har ju alltid velat vara som en underdog. Liksom. Att jag vill ju helst hålla mig lugn här på vischan liksom, och kunna komma på en tävling och det är inte så mycket folk som tittar på en. Men det gick ju inte där. Så att det är väl det man har känt. Och jag har aldrig haft problem heller med att vara stressad eller vara nervös eller sådär. Men alltså, jag var som ett asplöv alltså. Ja. Jag stod ju bara och vibrerade. Det var ju inte bättre än Olof som kom med David och gled förbi. Det kom med någon liten gliring. Bara, ja. Och så efter kvalet då tänkte jag att ja, bara man inte får möta någon man känner, då ska väl det här gå bra liksom. Mötte Herman är första. Och tänkte det att ja, men han... Vi har ju tränat mycket med varandra så att vi behöver inte fundera på att någon av oss kan köra bil liksom. Så att... Och första kroken jag kände ju att han var inne i min bil liksom, ja, och härjade på. Liksom. Det var ju hans bästa repa för året. Ja, och jag tänkte att ja,
Men då gjorde ju han en fadät. Och då skulle ju vi mötas. Och vi har ju kört ganska mycket med varann och hela den biten. Så då tänkte jag, men nu ska vi köra för att ha kul. Det, för i vanliga fall, ifall det hade varit mästerskapspoäng, då hade man ju tänkt så här, men nu kommer jag bita på lite mer grepp och grejer. Utan jag bara, våra bilar är ganska lika snabb. Nu ska vi fan köra för att ha kul. Och vi körde fan jävligt hårt. Ja, och, men det är så roligt när man är kompis här. Man lägger ändå lite glirigare mot varandra. Jag minns att den där jävla ledrampen på taket. Och så står vi i line-upen där. Och så bara... Så det är som ett diskotek in i min bil. Bara. Det blänkte i alla speglar. Och så kolla bak. Det var ju lös ju bara. Ja. Tänk, ska han köra med den där på sig? Vi var ju där. Jocke måste bryta om backspeglarna. De pekar åt alla håll. Liksom. För då hade jag ju monterat en LED-ramp på taket. För att när vi körde kvalet kvällen innan. Så hade jag ju bara några små LED-lampor fram. Och det var ju som att springa med ett stearinljus i mörkret. Jag såg ju ingenting. Så tänkte, blir det mörkt så ska jag fan ha lyset. Och så bara... Jag tänkte, en vem jag möts kom det här var på. Och så mötte jag Mattias. Jag bara, nej, den här ska inte vara på. Men ändå stod vi där i telefon. Jag såg han var Jocke gick och kollade. Han gick och kollade däcktrycket typ 8 gånger. Och jag tänkte, nu är de nog lite nervösa. Så bara slog jag igång där. Så det bara blixtrade upp. Och så bara, såg man Jocke upp i radion. Och de bröt i backspeglar. Och jag bara, nej, nu har jag satt giller i huvudet på. Ja, men det var ganska skönt ändå när vi gick in för det där. Jag visste att ingen skulle ge bort det. Jag visste att, vi kör som... Ja, men vi kör ganska likt, liksom, att det skulle bli en bra fight. Och jag vill ju ändå... Hade jag förlorat där, då hade jag förlorat för att jag hade... antingen gjort ett misstag eller varit sämre på att köra, liksom. Ja. Och jag vill liksom ändå att... Jag vill inte att någon ska ge bort det här till mig. Och jag förstod att du inte heller skulle göra det. Nej. Så att vi... Ja, men vi körde. Vi hade en bra... Du gjorde en riktigt kung lead. Jag kunde ligga på. Sen var det min tur att köra lead. Då missade jag först lite grann i första och sen då... Skulle göra en jävligt hård inlägg eller överläggning mot den där inneklippen. Och då puttade jag ju på den. Ja. För jag tror, hade man inte puttat på den, då kanske det hade varit en one more time-aktigt. Men alltså, ja, då gick det ju vidare. Ja. Och sen var ju hårt där uppe sen, alltså i topp 4. Ja, och det var ju... När vi gick in i topp 8 så var ju alla som hade möjlighet till mästerskap var ju fortfarande med. Ja, det var alla i mästerskapet. Det här kom ju att vara på poängerna, liksom. Man hade ju velat ha lite marginal. Ja. Men det var som att när vi hade kört våran topp 32 och topp 16 mot dig då liksom, så då hade vi tänkt att nu kör vi. Då var det som att man började lugna ner sig och fokusera på det vi ska göra. Vi hade sagt att vi ska inte göra något misstag, vi ska förlora för att vi kanske är lite sämre på att köra. Liksom. Ja. Och när vi gick in i, vem hade vi, var det dig vi hade i åttan? Nej, 16. 16, vem hade vi i åttan? Du hade ju Micke Johansson i fyran, var det väl? Eller var det Jocke Andersson? Nej, Jocke Andersson i fyran. Åttan hade vi... Nej, jag och Micke Johansson var ju topp 4. Ja, ni körde ju om tredje plats. Ja. Ja, men då är det Jocke då. Nej, för han vann ju. Han vann ju hela tävlingen. Ja, just det. Men vem hade vi i åttan? Ja, bra fråga. Ja, men hur som? Du gick ju vidare från åttan upp till fyra. Mm. Och då i topp 4 då mötte du Jocke Andersson. Och när ni skulle köra om och köra final. Ja, och det vi visste var ju det att han var fruktansvärt snabb. För det hade... Han är ju känd för att de tycker ju om att pilla bil. Du, de där har ju pillat lite bil. Och de har ju kört fruktansvärt mycket. De har varit förskonade från haverier som har kunnat träna mycket. Och det visste vi redan från Lidköping där att de hade ett jävligt bättre bil. Han har fart. Ja. Han har ju en sån körstil också så att han, det är inte att säga att han inte kör brett, men han kör en väldigt smart vinkel hela tiden. Han kör en fruktansvärt smart vinkel, det gör man inte själv, man åker på tvären ordentligt. Och det är klart, skulle man kunna ta tillbaka lite på vinkeln så har du ju lite mer forward bite och kanske kan ta igen små luckor som blir. Men hans bil är fruktansvärt snabb och han är ju duktig. Ja, alltså han är fruktansvärt duktig när han har sitt... När han är i zonen där. När han är i zonen där, då kan han vinna vilken tävling som helst. Liksom. Och vi gjorde det vi hade. Och jag laddade som fan på vägen tillbaka. Och sköt över där. Det är klart att hade vi tagit det lite mer piano, kanske kapat lite på linjen där så att vi var med i sista kroken, och kanske det hade sett annorlunda ut. Men, men vi sköt över lite grann där och så var det som färdigt. Och så fick ni ju köra då om en tredje plats. Och då mötte du han som låg bakom dig i serien. Micke. Och han är ju inte heller någon som ger bort någonting. Och han har kört jävligt mycket bil han också. Och grejen att han kanske inte har... Alltså han har kört mycket bil på rätt sätt. Mm.
Och det är det som är skillnaden. Han har ju också varit en jävla kvaltraffis. Ja, han är fruktansvärt duktig. Och det, vi gav det vi hade och det var fruktansvärt roligt att köra. Ja. Bara. Alltså. Men det var ju, han låg ju tvåa i serien inför tävlingen. Och sen då, vi hade ju räknat på det här lite grann. Jag och mina kompisar. Det var så här, ifall han skulle komma till topp 4 och du. Då hade du tagit mästerskapet. Och man fick ju höra lite grann runt omkring att det var som... Nu är det klart. Ja, nu är det som klart. Men man vågar ju inte lita på det liksom. Nej. Men vi körde det vi hade och han var bättre där liksom. Ja. Och jag kan ge dem det att de är fruktansvärt duktiga. Ja, men alla som var i topp 8 alltså hade kunnat vinna tävlingen. Ja, precis. Och det är ju väldigt kul också när det är tajt och sådär, men... Ja, vi har varit jämna i år. Ja, men för det var ju jämna som drog. För när kvällen var över så fick ni, då stod ni faktiskt övers med SM-pokalen. Ja. För hela mästerskapet. Det var helt overkligt det. Det tog bra länge innan man förstod det där. Ja. Det måste ju vara en bra bekräftelse både mot dig själv och nu när du fick med teamet på det här sättet. Att ni kan koncentrera er på att köra bil. Ja, och sen är vi som ganska ny också. Vi har ju som inte hållit på så länge. Det är ju det här året som vi har varit allihop och fått kläm på bil och allt sånt där. Och det funkar väldigt bra. Det är skönt med utdelning. Ja, men verkligen. Men om vi säger så här då, det är allt inför nu 2022, vi surrade här lite grann innan och du bara, ja men jag har tagit bort skärmarna på bilen och så har han bara fått stå. Hur känns det nu när du har landat? Hur tänker du inför kommande år? Har du bollat mycket med sponsorer eller har du tänkt hur skulle du vilja utveckla det, eller håller du fortfarande på att fundera ut vilken väg du vill gå med det här? Ja, alltså när vi var eldologer i allt det här och efter vinsten och sådär så var vi faktiskt och tränade lite grann efter sista också. Vi var och körde en gång till. Bara för att se hur snabb vi kan göra bilen för att ha en liten hum om vad vi måste göra i vinter för att kunna... Ja, men ni var experimentera. Ja, vi var och labba lite grann och då tänkte vi att nu gör vi så mycket att vi... Bilen kanske inte ens går att köra. Ja. Men vi kom aldrig till den gränsen riktigt. Så då tänkte vi att ja, men ska vi gänga på ännu mer grepp och gå på ännu värre grejer. Då lär vi ju kanske byta ut någon bakaxel och lite sådana där grejer. Men jag har väl tänkt om lite grann där att bilen har funkat bra. Vi har inte kört sönder så här avsevärt mycket grejer i bakaxeln. Och vi kan gänga på mer grepp utan att vi kanske skjuter grejer varje gång vi kör. Liksom. Att vi kanske... Och så ändå komma in en säsong... Med ett koncept som man vet funkar. Precis, jag kan sätta min här bil nu och så tar jag mig runt hyfsat ändå. Liksom, att man inte gör för mycket. Att man kanske, den budget man får ihop kan vi lägga på att köra bil istället. Ja. Och, vi kommer ju inte att ställa bort bil nästa år. Men jag vet inte riktigt vad vi ska köra. Men jag vill inte ta vatten ur huvudet och ge mig ut i vida världen. Och så kanske inte ens gå vägen. Ja, och, men så det är som, det finns ett intresse för att utomlands. Då kanske det kan vara en... Ett bra passande del. Kanske för att köra en strötävling i Riga. Eller exakt. Vi har ju pratat om att föra till Finland. Ja. Ska vi göra det. Hade vi tänkt göra redan i år. Men den tävlingen var så dålig till i kalendern. Ja, det krockar lite grann. Ja. Så att, nej, men det är väl det vi tänker. Att vi kanske ska hålla oss inom Sverige. Och nu när svensk drifting är så pass hög nivå på. Det är fruktansvärt roligt. Och att det går att göra det hyfsat ekonomiskt. Ja, men det finns ändå... Det finns företag som tycker att det är nog kul och... ser en vinning i att man håller på. Och det där måste man ju säga till sina sponsorer också. Jag menar, det är som de lokala företagen här kring som hjälper mig. De har ju inte ställt så super mycket krav på mig på så sätt. Men man vill ju någonstans ändå visa och kunna visa att man gör någonting. Ja, men alltså de ska få någonting tillbaka. Ja, precis. Men ändå synas lite grann. Ja, men de kanske syns i tidningen någon gång. Eller, ja. Alltså vad som helst. Men det som far jag ut i Europa då... Det kanske inte går bra heller. Jag bränner mer pengar än vad jag gör i Sverige. Och det kanske, jag kanske inte ens förkör stegen. Liksom. Nej. Så vi ska försöka och kanske ha fötterna kvar på jorden. Och kanske tänka oss för där att vi kör i Sverige. Och så kanske vi försöker köra en Riga-tävling. För det hade varit jävligt mäktigt. Liksom. Ja, men precis. Ja, men, så en bra målsättning för dig kanske nästa år. Det är att försöka repetera det ni gjorde i år. Ja, visa precis. Att ni är konsekvent. Visa att ni kan leverera återkommande. Mm. Och sen då har man ju, ifall man då hypotetiskt säger att man har två stycken toppplaceringar i ett SM. Då kanske man känner, ja men nu kan vi vara redo och kanske fara och testa och satsa på att köra mer utomlands. Ja, och det som vi kanske har möjlighet till nu då i och med att det har gått så bra i år är ju det att vi kanske får köra ett wildcard på någon liten större tävling. Och då kan vi ju åka en tävling då. Mm. Och se hur... Ja, men funkar det då? Man vet ju inte hur det ser ut om 2 år eller 3 år. Man kanske blir riktigt
uppe i gasen över det här. Men som det är nu så tror jag vi ska försöka ha fötterna på jorden och ja, men det låter oss för. Som väldigt bra. Men då kanske vi ska ta och köra en liten genomgång på bilen och ja, men så de, vad en mästerskapsbil är för någonting, tycker jag. Det kan jag absolut göra. Ja, ja bilen då. Det, berätta, vad är... Det är en S14, det vet vi. Mm, S14 från 98. Ja, och så har du ett tyskt hjärta. Ja, en M50 i grund och botten med 3 liters V-axel. ZRP-stakar, VCK-kolvar. Och så en lite roligare topp med cutcams och mektryckare. Ja, så att du ska kunna varva den lite mer istället för att det är hydraultryckare så att det som planar ut av sig själv efter 7000. Ja, det drar ju bra långt. Nu varvar vi 8000, men här går ju bra, dra bra långt ändå liksom. Mm. Och så runt omkring så är det ett EFR-aggregat 9180. Torsum. Ja. Alltså den där har jag inte jag rört och den känns ju fin som helst. Nu kanske man ska skicka den på renovering bara för att se så att det är schysst. Men det här funkar väldigt bra. Och så torsum system. Hur många steg är det på det? Ja, bra fråga. Ja. Bra fråga. Den suger och spottar olja. Den suger och spottar och fräser olja. Jag är inte superinsatt. Det där jag har köpt ett färdigt koncept just på det där som var uttestad. Ja, men det är ju då ett bra oljesystem. Det går att varva, det funkar. Du har kylaren bak, ser jag. Ja. Några tankar angående det? Eller är det mest utrymmesskäl? Eller är det för viktfördelningen? Eller varför flyttade du allting bak? Det var väl kanske just för att få lite mer plats fram till här. Och så kanske få bort kylaren från alla varma grejer liksom. Mm. Och slippa värma upp allting annat. Precis. Jag menar, du har ju intäktioner. Det är nog mycket grejer här ändå. Så just att du kanske smäller fram. Då kan du spara kylaren. Och jag hade ganska lite grejer bak. Så att det har varit bra med kylare bak. Ja, och sen har... Koppling och växellåda? Vad är det en 2-skivesax som jag gick över. Jag körde ju en Quartermaster tidigare, 184, men det brann ju hejvilt. Så att det vart en 2-skivesax, så det har ju funkat klockrent. Den känns alltid likadan. Och det är klart att en sån slits också, men det har funkat oerhört bra. Och de sitter ju inte roligt till, så man vill ju ha någonting som man inte behöver röra så mycket. Där. Precis, och ganska dyra grejer också. Det är ju några tusenlappar att ha en sån liggande. Men det är ju... I längden, jag har ju lärt mig det också. Det är billigare att köpa en koppling för 25 000 än att köpa en för 12 och behöva byta den 3 gånger. Ja, alltså jag har ju en kartong i den här storleken med lameller och floaters och grejer som jag har bytt tidigare. Och när vi var på Elmia ett år så hade vi ju ner kopplingen eller växellådan flera gånger och skimsa och greja. Och ja, då var jag bara läst och då köpte jag bara ett färdigt paket. Jag visste att det där funkade väldigt bra. Och så se till att ha bra avluftning i sprängkåpan. Ja, och växellådan, för det sa jag om tidigare, att du hade bytt för tidigare, vet jag att du åkte samma som jag. Och det har ju varit svaga länken både för mig och för dig. Och det har ju varit en 530 diesellåda, femväxlad. Ja, alltså jag åkte ju som du säger en femväxlad diesellåda tidigare. Och jag har väl ändå varit ganska förskonad från att spränga lådor. Nu har det ju en på Mantorp. Jag har kanske kört sönder 2 växellådor. Under de åren som jag har kört. Och det har varit ganska mycket. Nu har jag kört 410 utväxling bak. Och det har gjort att vara lite snällare mot växellådan. Men det var ju just det där att man ska kunna... 410 och en BMW-låda, det är ingen bra kombination. Så är det bara. Det är därför kanske många kör en annan utväxling. Och att de kör sönder mer växellådor. Ja, så. Ja. Men då vart det att vi gick på en G-Force. En 4-växlad doglåda. För att kunna välja utväxling. Och sen att det skulle sitta ihop än hur vi våldför oss på. Ja, för det är ju fördelen med den. Om du nu köper den och så tänkte, ja men den här utväxlingen är bra. Och så hade du märkt att den inte funkar, då kan man ju dreva om lådan. Ja, absolut. Och att det är inte ett sånt jävla stort ingrepp. Det är ändå, de är ju ganska enkla att jobba med. Ja, de är ganska enkla att jobba med. Och nu hade vi ju tur i och med att vi har kört så fruktansvärt mycket bil på olika banor med BMW. Och då får man ju som sätta sig ned och... Och räknat, ja men vi har alltid legat en halv växel fel. Ja, men, så nu vart det då, att, ja men då vart det ju varje växel i den här lådan, vart det en halv ja, växel till. Så det är lite längre etta, lite längre tvåa, lite längre tre. Ja, och det är fruktansvärt lång. Det är ettan jag skulle vilja göra någonting åt, för den är nästan för snabb på ettan. Det är svårt att ta sig iväg. Okej, det är lätt att du vill slira. Det är fort att du slirar bort det, men det när du får till det, då har du ju drag upp till 100 blås. Åh, liksom. Det har man ju märkt. Står man där och... Häng med tandkött och undra vad som händer. Jo, precis. Nej, men alltså, när man väl tar sig iväg. Och det, i regel så har man ju ganska bra starter. Ganska långt. Så att du behöver inte kliva iväg jättehårt. Men
Det går ju att slira sig iväg på ett vettigt vis och så har du bra drag. Och det är det som har varit jobbigt med BMW. Att när det har varit korta ansatser att du måste ändå växla 1, 2, 3, 4 liksom. Nu är det en lång 1 och så drar du i 2 och så är du där liksom. Ja. Och så kan du dra in 3 mitt in i en krok liksom. Och det är skönt. Men då, och sen då, ja men, custom kardan. Hur det ser ut i bakvagnsmässigt? Bakaxel, drivaxlar? Det är standardgrejer från en Skyline GTT. Absolut inga värstinggrejer. Jag hade några GTR-grejer, men det började vara halvsvårt att få tag i det där. Så vi har kört GTT, jag hade några uppsättningar och det har funkat klockrent. Nu har vi kört sönder någon drivknut, någon axel. Ja, men det är ju, alltså det är ju, men det är de så, dör ju till ja, slut. Ja, precis. Och man tänker det att inte skulle jag vilja vara en drivaxel på den här när det är någon som drar lös på kopplingen. Liksom. Ja, men precis. Bara 200 blått stilla, 200 ja, blått stilla. Ja, precis. Man förstår ju att det går sönder till slut. Men vi har varit förskonad från att köra sönder mycket grejer. Men det är ju en one piece, en hel 3-tums kardan liksom med HD-knutar och grejer. Så att, ja. Hur upphängningsmässigt? Då är det liksom säger att det är blått, så där är väl Viceweb? Ja, det är den bästa investeringen jag har gjort sedan jag började. Liksom. Det är ingen att fundera på. Så att, det här är den nyaste version. Då har man ju flyttat in styrväxel för att slippa adaptrar där inne. Ja, men så du får en bättre linje på hela styrgeometrin fram och tillbaka. Ja, så precis. Att du inte får en utväxling. För att, ifall vi beskriver det så här, ifall då vad heter styrväxeln som går så här och sen har en vinkel på själva styrleden så blir det ju som en fel utväxling när du drar ju. Så det har som mer linjera upp. Ja, och det finns ju en liten möjlighet till att det binder upp lite grann. Sen är det lite andra topplagringar också, att jag kan ställa både kamber och kaster upp i topplagringen så att man inte behöver hålla på med uniballs nere. Utan du kan, ja men, har du provat fram och du kan märka upp där uppe, då kan du ju ändra på en bana liksom. Ja, men precis. Ja. När ni är ute på en bana, ändrar ni mycket toe eller camber eller kaster ut på banan? Eller har ni som en grundgrej ni kör på? Vi har en grundgrej som vi har provat ut. Och framvagn i sig, den kan jag köra som man är. Än hur banan är, om det är snabbt eller långsamt eller någonting. Där ändrar vi ingenting. Det är bak vi på slutet har ändrat lite grann. Små grejer, men ja. Vi försöker hålla det väldigt enkelt. Ja, för man vill ju ta som en bra utgångspunkt. Och sen då, oftast kan det vara att man vill ha lite mera, lite mer eller mindre toe beroende på banan, hur mycket man vill att den ska sätta fast. Eller ifall man vill ha den lite lös för att det är en väldigt lång böj. Och då är det inte så kul att ha för mycket grepp fram. Mm, precis, och så här, har du en jätteförsam bana där det är ganska jämn hastighet. Ja, men då behöver du inte ha så här supermycket grepp bak. Utan ja, men du får upp den hastigheten så kan du åka den hastigheten genom hela banan. Men har du mycket när det är tempoväxlingar så där att du ut ur en kurva så vill du ha en bra forward bite. Då kan du ju dra på lite toe då, liksom, och släppa lite fjädring. Jag ser ju, du åker ju R-däck bak, men du åker inte R-däck fram. Nej, jag åker ett Yokohama, ett bra premiumdäck liksom, fram. Och det är för att, som det har varit, det är inte alltid du kan värma fram däckarna jättebra. Och det, då vill jag åka ett premiumdäck som funkar lika bra när det är blött. Så när det är torrt och när jag inte värmer och ja, jag kan värma. Ja, men precis, då har du kanske har lite mindre peakfäste, men du har ett jämnare grepp över. Och så ett mer konsekvent däck framförallt. Ja, precis. Och det känns alltid likadant. Och jag har aldrig haft något direkta problem med understyrningar. Förutom när man hade en framvagn som stod åt alla håll. Men är allting schysst så då funkar det jävligt bra. Ja, då kan vi ta och kolla lite grann inne i bilen också. Det är en väldigt enkel cockpit på den här. Spartanskt och bra. Ja, jag har ju varit inne på att göra det lite mer hemtrevligt. Liksom att man har en bra instrumentbräda och kanske byta styrsystem och få bort sånt här, men alltså det funkar så fruktansvärt bra. Det är så lätt att skruva och jag kan lägga mig under instrumentet även när jag har all el framme liksom. Ja, det funkar bra, så att jag tror att jag ska hålla det så här för det. Jag har lite knapppaneler här uppe så att jag kan starta igång alla grejer och lite analoga mätare, sen har jag bara en surfplatta så jag ser det mest väsentliga liksom. Ja, man hinner ju som oftast inte se något mycket heller när man kör. Det är ju bara mer ifall det blinkar för mycket rött och kanske man ska släppa om. Ja, precis. Så nu har jag en här för oljetrycket. Och du, jag vet inte fan om du ser den där än som man startar igång när du kör. Du visar inne och sladdar liksom. Ja, och så är det då ett skarpt läge. Då får den lysa hela vägen igenom ändå. Jo, man har ju provat det också. Ja. Man släpper ju inte av i onödan. Och ja, men du gör ju mycket själv, så buren är byggd själv. Ja, jag har ju byggt hela bilen egentligen själv. Nu har jag ju fått hjälp nu när vi kraschar med bärsbar och sådär. Men det är som bur och allting runt omkring. Nu har jag haft hjälp av Jocke och i och med att jag var ju opererad. Ja. Så har de gjort om då tunneln här för att få plats med den här lådan. Ja, det smäller att leva om och så växlarna går alltid. Jo, alltså här.
Om du skulle vilja göra om någonting här inne så här i efterhand på grund av att det var så länge sedan du byggde så det var buren och det var... Är det någonting som du bara, ah, men det här kanske jag ska ha gjort lite annorlunda? Ja, annorlunda. Alltså, jag skulle vilja ha grindar. Ja, men så, lite mera utrymme. Precis, jag skulle kanske vilja ha urfräst i dörrarna och så ha riktiga grindar så att man får lite mer utrymme. Liksom. Ja. Men i övrigt så är jag fruktansvärt nöjd med den här bilen. Ja, men vad skönt. Ja. Och, ja, men vi ser det är släcksystem, det är batteriet centralt placerat så att man ska försöka få så mycket vikt i centrum på bilen. Ja, precis. Att man försöker hålla isär lite grann också så att man inte har allting på att gröta ihop. Utan vi har ju lite centraler här och så har vi... Ja, men det är ju som lysen och motorstyrning. Det är inte på samma ställe så att du blandar som inte ihop. Utan vet du, om du har problem med lyse liksom, då kan du vara i en låda. Och så har du problem med motorstyrningen så har du under en lucka. Och... Ja, men det blir lite... Alltså lite... Förut när man byggde allting skulle ju allting vara undangömt och fint till... Lite grann som vi gjorde på min bil. Och jag ångrar ju det. Hade ju varit mycket skönare. Så här i efterhand, då skulle jag aldrig haft en passagerarstol. Utan jag hade gjort en konsol här där det hade suttit allting lättåtkomligt. Det ska vara lätt att felsöka just det där. Och det är det som är grejen också med den här. Att, ja, nu ser det ut som fan här. För vi håller på att koppla in några nya grejer. Men så har vi bara egentligen en lucka. Och då har vi egentligen hela motorstyrningen här. Alla säkringar, alla reläer. Och så har vi bra längd på kablaget så att... Du kan dra ut det, allting är märkt upp. Vi har elschema på allt. Så att du kan sitta här och dricka kaffe liksom och kolla på elektroniken och ändå ha bra koll och översikt. Liksom. Du behöver inte ligga under en instrumentbräda och jävlas. Nej, men det är lätt för man ska sumra kablar och det är ingenting som kan kopplas fel. Utan det är bara, ja. Allting passar bara på ett och sätt. Och sen då, det är ju för- och nackdelar. Det är klart att det är snyggt om du tejpar ihop allting och sådär. Men har du problem med en kabel, då är det ju, som nu är det ett par stripper och så byter du kabeln. Liksom. Ja. Ja, men det är bra. Det ska ju, man tycker ju om när det är fint och minutiöst överallt, men det ska ju fungera i skarpt läge på en bana. Ja, men alltså när vi börjar på ha 5 minuter på oss, ja, men har du så att bilen dör och du inser att det är en kabel eller en säkring eller någonting, ja, men alltså då ska det ju vara väldigt enkelt. Jo, min bil, då ska man in under instrumentbrädan, man ser knappt vilka säkringar det är. Jag ångrar den biten och så när allting är, vad skulle jag gjort om med? Den här kabelhärvan gjordes ju av Mattias Sangren på Säva Motor 2017. Och när ni bytte motor då? Ja. Nej. Det var ju som när allting var uppdaterat. 2017 var ju när vi gick in i SM. Där. Ja. Då hade jag ju bilen där och då gjorde han all el. Vart det nytt. Och då har han gjort det. Han har ju hållit på mycket rallycross och han vet ju vad han håller på med. Och det som han säger, det ska vara enkelt att mecka. Ja. Men då har vi gått igenom det. Då kan vi kolla lite grann här bak på bilen. Gubbknäna. Väldigt enkelt. Tankning. Då har vi ju satt upp tanken på... Mellan fjärrtornen så har vi bara, för att ha en tankmätare så är det bara ett Polaris skoterlock. Ingenting som jävlas. Korken kanske lossna. Ja. I värsta fall. Jo, men det är lätt. Alltså man ser vad som händer. Ja. Allting är bra. Det är jättelätt att någon bara hänger ett öga där och ser att man har halvtank, det är lugnt liksom. Ja, och så har ni ju flyttat bak torrsumpsystemet här. Mm. Ni har kylet, pumpar, dusch. Du kör bara rakt ner till pumpar, inget catchtank? Nej, jag kör inget catchtank, jag aldrig håller på med heller. Nu får man ju se till att ha bränsle i tanken, så skulle man köra riktigt torrt så kanske det suger lite luft. Men jag har bara egentligen tanken högt placerad och så har jag stora filter före pumparna. Mm. Och det har funkat klockrent. Ja, och så är det stor aluminiumkylare, ja. Spal, motorsportfläktar. Ja, och så har vi då kylare för oljan på vägen tillbaka också. Vi hade ju stora problem med att det skummade så förbannat i tanken. Och då går det ju att köpa en enhet som separerar luften och oljan från varandra. Men det var utanför budget. Så att då provar vi att sätta en kylare på returen ganska nära tanken. Och då vi halverar ju skumbildningen liksom. Men vad skön. Och så har vi bara en catchtank. För det blir ju allt att man kör kanske lite väl mycket nivå i tanken. Men då har vi så att... Han kan spy ur sig det som han tycker är överflödigt. Ja, och så har vi egentligen bara kulventiler under så att vi kan tappa olja och tappa catchen och allt sånt där. Precis. Är det sugande eller tryckande fläktar? Det är tryckande fläktar så att vi har ju ganska bra med hål i skuffluckan här så trycker han bara ut det ner under bilen. Och så har ni kapa bort så mycket som möjligt och så har en stor jädra bärspar som ska ta emot och rädda de vitala delarna. Ja, och jag är ju i den meningen att jag vill ju tjäna när det tar liksom, och då vill inte jag trycka in allt. Alla bygger olika, alla vill ha det olikt, men jag vill ju ha det stenhårt liksom. Och jag har ju dänkt på en hel del betongmurar, men jag har aldrig
aldrig tryckt några piper åt något håll eller så där, utan det har varit ändå bärs som far. Mm. Så att vi har bara byggt ny, ännu stadigare. Så att... Ja, och sen är resten plast, eller du har plåtdörrar fortfarande? Plåtdörrar och tak, och sen resten blir plast. Ja, hur... Vad väger den här bilen? Har du vägt den någon gång? Nej, jag har aldrig vägt den faktiskt. Nej. Jag tror de väger runt 1350 original, tror jag. Ja, men... Jag tror inte att det är mer i alla fall. Nej, men precis. Ja, men han är inte purlätt. Det är inte den lättaste. Nej, men det... Och sen blir det ju det också att vissa kanske vill ha kylaren ännu längre upp. Nu har jag ju ganska mycket vikt som hänger över bakaxeln, att du kanske får att bilen slänger ganska hårt, men jag har aldrig upplevt det som ett problem. Det har funkat jättebra. Nej, man ser ju vissa, alltså, speciellt får man kolla i staterna. Nu har inte du så mycket utrymme bak, men vissa de flyttar ju verkligen in allt så mycket det går och typ har kylaren här, bygger in allting bakom och gör en stum brandvägg. Precis. Bara för att få rotationsmattan i mitten på bilen. Ja. Och jag hade ju faktiskt den här oljetanken inne i bilen förut i en låda. Men efter att jag gjorde första oljebyte så flyttade jag ut det. För man vart ju tokig, stå inne i bilen och söla med olja och sådär. Så att, men det ska ju vara lätt att hålla på också. Ja, och nu då kan jag ju stå... Ja. Nu är det väldigt enkelt. Ja, men jag tror inte det sitter i Sverige på att man har... Jag tror flytta inte... fram vikten 20 centimeter. Det tror jag inte heller. Utan... Ja, så... Men vi pratade om det lite tidigare. Så du ska inte göra några större uppdateringar. Du ska mer bara gå igenom, kolla så allting funkar och försöka kanske budgetera för att ha möjlighet att köra det du vill köra. Precis, det är det vi funderar på. Att vi uppdaterar inte så mycket nu. Vi är som färdiga. Och så ser vi till att vi kan köra mycket bil och köra det vi vill istället. Ja, men du, var kul. Då får vi tacka så otroligt mycket för att vi har kommit hit och fått surra. Tack för att ni kommer. Ja, och har du några du vill tacka för året? Alltså, så här, du kan, ja, men gör vad du vill de sista minuterna. Ja. Det är sponsorer, familj och vänner liksom. Smörjteknik och DuVVS och Sävar Motor och Mapek och alla, Stellan Olofsson. Alla som har varit med och hjälpt till under det här året. Alltså det går inte att göra själv. Det gör inte. Inte när man är knegar i alla fall. Så det är det jag vill tacka för. Mm. Och ni kan följa Mattias på Instagram och på Facebook. Det kommer att finnas nere i beskrivningen. Det är bara att klicka in. Vill ni komma i kontakt med han så kan vi... Ja, det är bara att skriva där eller skriv till oss så fixar vi kontakt ifall ni vill fråga eller ha några idéer eller någonting framöver. Så får vi tacka så mycket för att ni kollade på den här långstonkan som det blev. Likea, subscriba så syns vi igen snart. Hoppas ni har det bra. Hej.